förmån för hemlösa människor och för Sankta Klara kyrkas diakonala verksamhet. Vilka av er har varit med på den här motorcykelrundan? Upp med en hand. En stor applåd för er. Kyrkan kommer till sin rätt när man samarbetar med många som vill kyrkans sak. Nu vill jag först säga till dig, Michael, fråga någonting om vad ni har gjort idag. Och sen vill jag fråga Yvonne vad vi gör för att hjälpa människor i nöd här i kyrkan. Varsågod, Michael. Varför gör ni detta? Det är ganska vanligt att inom motorcykelkretsar att vi kör massa charities. Och jag är själv här väldigt ofta, på söndagarna i alla fall. Och jag brinner för att hjälpa folk, och det gör också de här bröderna som är här idag. Jag har sett också vad kyrkan gör, och vi känner att vi kan vara delaktiga och kan hjälpa till, och vi vill hjälpa till, och vi kommer fortsätta hjälpa till. Så att, vi åkte från Brostugan i Ekerö idag, och det var en ordentlig regnskur som kom, men vi tänker att vi har regn idag, men många hemlösa har regn varje dag. Så att, och nu har vi sol. Ja. Vi åkte från Brostugan och genom stan och kom hit. Och tillsammans med alla vänner här idag som har kört. Och donationer som vi har fått, så har vi dragit in idag 21 775 kronor. Har vi gjort. Till de hemlösa som Klara kyrka hjälper. Så att vi kommer fortsätta och göra det här så länge vi har bröder som vill ställa upp. Så att nu lämnar ordet över till dig. Och jag tackar alla från mitt djupaste hjärta. Så det är jättestort av er allihopa att ni slöt upp idag. Tack så mycket! Får jag lov, Yvonne, att lyfta upp dig på stolen? Och så vill jag fråga, vad gör vi i Klara kyrka för att hjälpa den som är i nöd, den som är hemlös och den som brottas kanske med mat för dagen? Ja, jag heter Yvonne och är diakon här. Och det är fantastiskt att få jobba i en kyrka som faktiskt går ut och hjälper människor som allra bäst behöver det. Måndag till fredag pågår ett ständigt arbete här med att försöka hjälpa den som är i nöd, den som är hemlös och den som är hungrig. Klockan 9:30 varje morgon så har vi matutdelning här. Då har ett gäng volontärer varit igång många timmar för att vara ute och hämta från många goda givare som ger av sitt överflöd, som Hemköp och Coop och så. Och så kommer då människor som inte har mat för dagen. Och det är inte bara hemlösa, för det, nöden finns överallt. Både bland pensionärer och barnfamiljer. Men kanske mest de som sover ute, som inte kan få någonting. Så det är fantastiskt att få vara med i det arbetet. Det skulle aldrig gå om det inte fanns sådana människor som ni som vill hjälpa till. Ibland brukar folk fråga mig, hur klarar man av att möta den här nöden? Att bära detta som man ser varje dag. Och då brukar jag säga att man orkar bära genom att själv vara buren. Och det ni gör idag och kommer hit, inte bara med pengar utan ni står här och har gjort det här, det är att vara buren, att bära det som vi gör här. Så ett jättestort tack för detta helt fantastiska. Vi kommer att avsluta sen på Modestos Place, där alla som har kört kommer dit. Vi tar och grillar och sen bjuder vi på korv och dricka där borta. Modestos tackar från hela sitt hjärta för att ni har ställt upp. Verkligen, vi är jättetacksamma. Och vi syns igen nästa år. Så. Ja, en stor förmån. Så härligt är Klara med många gamla vänner, oavsett ålder. Och att man får